Där vill jag. Jag vill i min framtid jobba och vara aktiv i mitt liv. Jag är inte så glad på att vara hemma och göra ingenting. Jag har länge funderat på att jobba till sjöss, på ett fartyg eller vara utomhus. Jag har jobbat som strandstädare en sommar i Strömstad. Då jag var ute och strädade på kuster och stränder. Detta jobbet tyckte jag var väldigt trevligt, både för att jag var ute till havs och det var skönt att vara utomhus. Jag är utbildad rörläggare, men jag tycker det är jättetråkigt när jag väl börjar testa yrket. Dock fick jag två bra vänner i klassen som övertalade mig att klart gymnasiet, för vi hade kul. Men jag är glad att jag fullföljde det och gått klart gymnasiet för det i 3 år. Jag preciserade nu gymnasiet på 2 VVS-företag, men då gick det upp för mig ännu tydligare att jag vill inte jobba med detta yrket. Efter gymnasiet började jag på en svetsutbildning, men trots att jag hade höga betyg i svets B i gymnasiet var de inte nöjda med hur mina svetsfogar såg ut. Annars i livet tycker jag om att vara aktiv i MMA-träning, ta promenader med hundarna och styrketräna. Jag har jättetrevliga vänner inom MMA-klubben och de flesta är väldigt trevliga och ödmjuka. Nu i sommar vill jag sova på nya platser, helst utomhus eller små utrymmen som stugor eller tält. Jag är väldigt fascinerad av naturens klorofyll och när allt runt omkring oss är knallgrönt av löv, gräs och växter. Då mår jag som bäst. Men samtidigt blir jag lite halvdeppig för att jag vet att det försvinner några månader igen. Innan i livet vill jag gärna ha familj tidigt, men nu har jag bestämt mig för att skjuta upp det eftersom jag gärna vill ha fast jobb innan jag ska få barn. Jag skulle kunna tänka mig att jobba som djungman, lots eller strandstädare, men jag kan tänka mig att jobba med andra yrken, men helst i sjöss. Drömmen är att jobba på båt, till exempel semesterfärja eller kryssningar eller lastfartyg.